Måste gissa. Här är Margito. Det är helt slut. Hur många mil har vi gått nu? 3 mil va? 300 kilometer. Ja, jag kan säga 2,5 då. 2,5 mil. Snart 3 mil. Ja. Vi har ungefär 2 mil till va? Ja, mina pengar är lite ont i knäna. Det blir lite ont efter 2,5 mil. Men så är det. Markito, när man är ute i skogen, i naturen, måste man gå länge. Annars blir det tråkiga video. Ska man ha en bra video och många följare, då måste man gå minst 4 mil. Per timme. Hej. Men jag har ett och halvt kilo mindre i väskan nu. I ryggsäcken, för vi hade druckit 1,5 liter vatten. Mycket bra. Sprit. Förlåt, det var inte vatten. Sprit. Mycket fint. Ja. Där ska man kunna ha med paddla dit och sen kampa. Oj. Ja. Paddla dit och kampa. Så är det på vattnet. Ja, men det är perfekt ju. Ja. Wow. Kolla vilket ställe. Paddla dit. Ta en fin sen, sen kan man ha en liten tält där. En liten tält och du lyssnar på vattnet bara. Men det finns folk där. Det är inte så. Sen. Finns inte folk där. Nej. Det är träbitar. En är för oss själva. Ja. Det kanske blir projekten här nu. Ja, vi ska ha en för oss själva här. Ja. Festö. Festö. Ja, vi ska hyra en båt för alla brudarna som kommer. Nej. Alla ska komma dit. Hälsa på. Festö, Carlito. Ja, Carlitos AB. Carlitos Los Locos. Vi måste sätta oss en stund, kom. Vi måste vila. Här är också en plats som är en viktig plats. Så en historisk plats. Oj. Jo. Ja, nej. Jag ser det ena till oss. Fina tyska naturen. Ja. Yes! Nu är vi här! Kom, Margito! Kom! Kom, si! Kom, Margo! Det här är livet, mina vänner. Ser ni?
började vi på en klippa.